Ja, nu är det måttat. Nu är det måttat. Nej! Vi... Ja. Nej! Vad hände? Det gick av. Nej! Nej! Ja, tjena och välkomna till ett nytt avsnitt. I det avsnittet så ska vi wrappa en Volvo V90 som står precis bredvid oss här. Och den ska vi göra i en Oracle Silver Metallic. Så häng med på resan. Stay tuned. Det här är ju en V90cc och det står ju för cross country. Så det betyder att den är skärmbreddare också. Så Emil, han har satt på tejp här på kanterna. Det här är ju alltså plast och det ska inte folieras, utan allting som är vitt ska folieras. Så därför har vi satt på lite masktejp här så att det är lättare att mata in det här och få ett schysst resultat. Så bra, bra förberedelse. Ja. Du har legat i. Ja, tack. Ja, nu kör vi för att det här är... Det är pronto. Det är pronto det här. Ja, nu är det måttat. Nu är det måttat. Nej! Vi... Ja. Nej! Vad hände? Det gick av. Nej! Nej! Hur stänger du den här nu då? Du, testa tryck... Den stänger sig själv. Oh, kan vi inte snälla köpa nya verktyg nu? Vänta, jag ska visa min skruvdragare. Den här är ju min. Det är inget fel på den här. Den är fett rostig. Får kolla oss ner den här, den är böjd. Och den här är min också. Alla mina grejer är paja. De är utnötta heter det. Vi fixar nytt. Ja, ja, jag lovar. Nu vart vi avbrutna i vårt jobb här, så vi ska åka... Hur många hästar sa du att det var? Deklarerat är det 380 kilowatt. Effekten kommer ju direkt liksom. Du behöver inte varva något. Oh, shit! Oh, det är ju som att åka en karusell. Oh! Satan! Nej, se om jag kan hålla kameran mot dig. Men det tar lite mer batteri då. Ja, det gör det. Ja. Man nöjd att dra min. Åh, oh, jävla. Det är lounge. Oh! Ja. Det var 100. Jävlar, men! Fy fan, vad det går! Åh! Oh! Ganska bra. Man får ju ner effekten med fyrhjulsdriften och allting. Så får man ju ner i backen liksom. Ja, precis. Det är fan, man blir nästan åksjuk. Jag vet inte vart det spyr inken. Vart det spyr inken någonstans. Det var kul. Vi kör den 18:e. Är du välkommen? Det är skitbra. Ja, ha det bra. Hej. Ja. Man blir ju fan spyfärdig. Alltså, jag bara spottar ut snusen någonstans. Ja, så här långt har vi hunnit.
motorhuv och en framskärm håller vi på med här, strax klara. Sätta igång med de andra panelerna. Bara köra. Trilla ner, för att då får vi ett helvete. Bad news. Ser du hållet här? Ja, men jag ser. Och den här trillar in. Då är det bad news. Sådär, nu har vi wrappat hela bilen. Nu är det bara taket kvar och det är den tråkigaste biten att göra. Men annars så är vi nästan klara. Jag tror att fan, vi har aldrig wrappat en sån här bil så här jävla snabbt som vi har gjort. Det är två arbetsdagar. Ja, ja, det är två arbetsdagar. För oss är det snabbt, men för andra kanske inte är snabbt. Men för oss är det ett litet personligt rekord här, faktiskt. Och då är det allt, alltså. Det är handtagen, det är speglar och det är hela köret. Ja, det är klart. Ja, det är klart. Det är bara den här och taket. Och sen är det dags. Och sen tag och allting, så att det är fan färdigt. Så vi riggar upp kameran och så gör vi taket, så får ni se. Folierad från vit till silver. Bilen står här bakom mig och det var riktigt tjusigt. Det ser ut som en originallack. Riktigt, riktigt tjusigt. Är ni sugna på att foliera bilen, solfilma bilen eller sätta stenskottsfilm? Ring oss, maila oss så tar vi hand om dig. Glöm inte att subscriba kanalen, tryck på den knappen, ring klockan så ses vi nästa film.